Oskar! Ja. Nu är vi här igen. Och det är Här har vi inte varit innan. Nej, vi har inte varit här. Vill du introducera och berätta vart vi är någonstans? Vi är på vackra Lisefarm då. Det är vi faktiskt. Vi har åkt land och rike runt för att komma till den här gräsplätten. Ja, och här är vi. Här är vi. Och du är som sagt Oskar Fält. Är du? Du är huvudansvarig för vår fittingverksamhet här på Custom Clubs. Ja. Så att varmt välkommen Tack. ska du vara. Tack. Och du är ansvarig för resten. Typ så. Varmt välkommen om du också. Så kan man säga. För de som inte har sett oss förut. Ja. Idag Oskar så är vi i en fas där det har kommit ganska mycket nya klubbor senaste tiden. Väldigt mycket nya. Sådär lite från ingenstans. Ja. Det vi ska prata Vissa med var väl idag. väntade kanske. Visste vi ju. Men det har kommit mycket andra nya spännande igen. Men om det är någonting som fick oss att faktiskt höja på ögonbrynen ganska ordentligt så var det här. Ja. Och vad är det jag håller i min hand? Det är ju då Titles nya T-serie, fast detta är ju en specialvariant i T-serien. Det är ju T250 Asterix som de kallar det så fint. Jag kallar det stjärna. Men, Ja, en jättefin stjärna där. Exakt. Det är Launchback kallas den här. Ja. LS, leta själv eller Lowspin. Men Launchback är LS i detta fallet. Ja. Det är en T250 med betydligt mycket mer loft. Får jag avbryta det där? Ja, Kan vi inte börja med någonstans och bara T250? Vad är det för typ av klubba och vart börjar vi i den änden? Om vi kollar på den vanliga modellen. Jag skulle säga att det är en klubba som passar de flesta golfare som vill ha lite distanskontroll, lite hjälp med off-center-träffar, lite hjälp med höjd och sådär. T250 till skillnad från T200 tycker jag är en klubba som ger ännu mer och bättre kontroll i distansen. Så players igen, fast liksom inte players distance på det sättet, men någonting som är väldigt förlåtande men ändå relativt spelbart. Och den här nya som kommer nu då i sensommaren är ju väldigt vacker att titta på. De har gjort ett grymt jobb med designen för ögat. Det får man ändå säga. Absolut. Men så var det då när vi var på lite produktinformation och sånt där att det fanns en modell som hade en liten stjärna på sig. Yep. Så det är det vi ska prata om idag faktiskt. Ja. Så nu får du chansen att berätta vad den här stjärnan innebär. Jag blev extremt exalterad när den här kom. För att jag har alltid tyckt att leverantörer släpper klubbor med alldeles för lite loft. Den här har 35 graders loft på järnsjö. Och det är det jag håller här idag. Så skillnaden mellan T250 och T250 Launchback är egentligen inte mycket större än att det är loftskillnad och viktskillnad. Den här är ju 6 gram lättare i huvudet också för att få lite mer fart i grejerna. Så någonting som ska gå riktigt högt. Ja, högt och mycket kanske. Kommer det antagligen också generera mer spin då? Det hoppas vi. Har de, jag tänker skillnaden om man kollar på T100 och T100S som sen blev T150 är ju att de också har jobbat med loft men också jobbat liksom så att det är rätt bounce ut efter loft. Har Titles gjort likadant här? Korrekt. Ja, absolut. Så att man har inte bara liksom loftat utan man har byggt en helt egen klubba. Det här är en helt egen klubba och den görs bara upp till järn5 faktiskt. Ja. För den personen som behöver en sån här klubba med 35 graders loft ska ändå ta en järn4 så lika bra slopa den. Ja. Enkelt. Men som sagt, och vi har ju länge pratat om det här internt, externt också. Att man gör så mycket klubbor med så lite loft så det blir nästan inte spelbart. Nej, 26 graders järnsjö. Ja, och det går inte att spela golf på det sättet. För vi får ingen flykt, ingen bärighet, ingen spin. Ja, vi kan knuffa bollen framåt. Ja, det blir egentligen det golf går ut. Ja, men ganska kontrolllöst. Så det var ju därför som vi tyckte att det var jätteintressant när vi såg detta för första gången. Att vi har ett spelförbättrande järn, game improvement. Det är väl ganska mycket trampoliner sån här också, inte jag va? Lite grann. Men framförallt med retroloft, ska vi kalla det så? Ja, för att absolut. Det är ju samma loft på den här som Tiger Woods P7 TV-klubba. Ja, och det tycker vi är häftigt. Det tycker vi är coolt. Jag vet att du har börjat jobba med det ganska mycket i fitting. Ja. Och det går ju jättebra för den klubban. Ja. Men nu tänkte jag att vi ska få bara testa lite grann här också. Så ni förstå vad det är. Och förstå, kanske se någon skillnad och sådär. Absolut, vi kör. Ska jag slå lite bollar? Ja, det tycker jag. Ja. Okej Oskar, hur börjar vi och vad vill du att jag ska göra? Först och främst vill jag se en helt vanlig järnsjua. Du har fått en 3D-printade kobran utav mig. Ja. Vad den är i loft? Tror att den har 32 om jag inte missminner mig.
Typ 3 grader ungefär. Ja, ungefär. Ja. Så ganska så standard playersklubba. Ja. Och vi slår ju självklart på vetor. Ja. Det har vi ju konstaterat att det är det man ska göra. Ja, eller i alla fall en premiumboll om man säger så. När vi står och testar grejer. Så nu tänker jag att vi ska se lite vad vi skapar för spin, vad skapar vi för fart, vad skapar vi för höjd. Ja, okej. Ett slag. Och den var ju ganska vettigt slagen. Men hyfsat ändå. Då har vi en launch på 15, spin på 6000. Peak height 25,7. Ja. Men om man kollar på en järnklubba, vad vill man ligga ungefär peak height? Vad är, det beror lite på hur snabbt du svingar. Du skulle ju vilja ligga nästan på 30 i och med att du svingar 90 miles per hour. Så skulle du vilja ha 30. Svingar så snabbt? Ja, det gjorde du faktiskt. Coolt ändå. Ja, tjusigt. Det var ganska bra. Peak height 23,9. Launch angle 12,8. Men du carrar en 157 så carryn är ju ganska så järnsjö carry för din del. Ja. Men på tok för lågt. På tok för lågt. Jag tyckte ändå den var ganska bra. Ja. Lite råd borde få upp peak heighten lite grann. Ja, men 27 i peak height, 13 i launch. Ballspeed 128 det. Ja, men lite pullar också. Ja. Och här har vi ändå ett skaft som launchar relativt högt. Ja. Ska vi byta så eller ska vi... Jag är jättenöjd. Ska vi byta eller? Du har vad du behöver. Nu har vi launchspecken här nu då. Ska vi se om vi kan... SS 250. Ja. Launch spec. Så denna ska ju skickas upp i ordentligt atmosfären. Och deras nya AMT Red har vi här också. Yep. Ganska så vettig kombo i den här typen av klubba. Jävlar! Förlåt, nu såg jag. Det får man göra. Ja men kolla! På riktigt, man kände ju bara och såg hur den stack. Där slår du en kanske lite spinnig men korrekt höjd i peak height. 30,4. Clubspeed fortfarande 90. Ballspeeden går ner lite, det har ju med loft att göra. Ballspeed och loft korrelerar lite grann. Spin 8000. Jag har aldrig spunnit en järnklubba över 60. Och då ska vi ändå säga att du står med Provet X här nu, så det borde launcha högt på båda egentligen. Fin bollfrukt. Där slår du en järnsjua så som jag slår en järnsjua. Alltså det är galet vilken skillnad ändå. Ja, verkligen. 34 i peak height. 155 carry, 123 i ballspeed. Så du tappar alltså 2 meter carry. Men du får upp nästan 7 meter i höjd. Ja, är det galet? Tänk Vallalabadet hemma. 7an. Det är rätt mycket. Har de 7an? Ja, men 5an, 7an, 10an va? Ja, det borde de ha. Jag har aldrig varit där. Nej. Varför ser du hemma då? Ja, men det är ju Göteborg ändå. Simhallen i Ulricehamn hade bara till 3an som tog taket i. Men, 151 carry, 31 i peak height. Vad sa du att det flög där? 151. Jag gillar ju typ det nästan mer. Egentligen. Du slår ju den här så som du bör. Attackvinkeln är samma. Du spinner den här lite mycket, gör du. Så sätt men i, det, vi har ju sätt in det här skaftet så är du precis, hemma. vi har ett AMT Red regular. Ja. Så att det kanske inte är det mest optimala skaftet. Just för det här som kanske kan påverka spinnen lite. Men alltså bara att du ser datan, jag ser flykten. Det är enorm skillnad. Oh ja. Äntligen en klubba som går högt. Som är snäll. Som inte går ovanligt långt. Och den ser faktiskt, för att vara en relativt stor klubba, ser den jättebra ut vid adressering. Och det här tycker jag är intressant. För att om man tänker så här. Om man tänker en normal medelålders man går på en custom fitting. Skulle du kalla mig normal medelålders? Nej, du är lite yngre än medelålders. Men om man kliver ut på en demodag till exempel och så får man testa någonting. Vad kommer du förmodligen gå därifrån med? Det som går längst. Ja. Och det är ju likadant för järnklubb. Man är så sjukt byggd där. Men med YouTube och allt det här. Förståelse för en golfklubbor är betydligt bättre idag än vad den var för 3 år sedan. Vilket innebär att folk förstår ju att höjd är ju viktigare än att slå den långt många gånger. Ja. Den här klubban är ju alltså den enda klubban i hela sortimentet av alla märken som gör det här på rätt sätt. Ja.
För jag har ju, kollar du på mina klubbar idag, jag spelar ju Cobra King Tour. Jag har ju weekat om typ 2,5, några klubbar nästan 3 grader. Ja. För jag har ju ett bekymmer att jag slår lågt. Ja. Jag får inte upp bollen, jag får inte upp någon spin. Så jag, alltså så här... Vad är ditt alternativ om vi inte jobbar loft? Det är att trycka ner center of gravity så långt ner som möjligt och då har vi lägre loft och så skjuter den upp i höjden men ingen spin. För, alltså, jag har ju aldrig sett mig själv slå den här typen av bollflykt utomhus. Från vi står på en jättefin gräsranch, vi har riktiga bollar, allting liksom. Visst, kanske skulle haft ett annat skaft för att kunna, men nu är det inte en fitting vi gör på mig. Nej, utan vi jämför här, men det är väldigt, väldigt bra. Men om man kollar då, om vi ska göra det enkelt för dem där hemma. Vem och vilken spelare tycker du ska liksom titta på en 250 launchbacks? Jag skulle säga någon i klassen, vi behöver inte handikappklassa något, men någon som tycker att prioritet är att slå en järnsjua lika långt varje gång. Men vi har lite problem med höjd. Till exempel någon som kanske skulle bli fittad in i ett Titleist T350 istället som är lite hetare. Men vill inte ha det heta, då är vi klockrent. Vi har ju någonstans på kontoret också gått runt och pratat. Vi har pratat väldigt mycket om den här. Jag känner någonstans att, ursäkta nu svär jag lite, men fan äntligen har någon tillverkare faktiskt mött det som vi kanske på andra sidan då alltid efterfrågat om. En klubba som inte bara fokuserar på att den ska gå så långt, den ska gå långt och vi ska slå längre och vi hämtar 2 yards där, 3 yards där. Utan vi har helt andra premisser. Det är också roligt att du pratar yards helt plötsligt. Jag tänker mest all marknadsföring som man går, ser du, men 3 yards longer, bla bla bla. Nej, men jag och Jonathan, våran andra fitter då, när vi satt på mötet med Titleist och de presenterade den här. Tittade vi på varandra och höjde på ögonbryn och bara nice. Och det är ju någonstans där vi vill komma, varför vi gör detta också. För att det här är faktiskt jättebra. Det är det bästa av sitt slag. Ja, och just nu skulle jag säga att det här är nog det mest kanske genomtänkta järnklubban som finns. På många sätt. En järnklubba som är byggd så som det var förr. Ja, och det är fast ännu snällare då. Ja, givetvis. Jag tycker det är magiskt och det är jättekul att Titleist har gjort det. Det skulle kunna vara vilken tillverkare som helst. Men är det någonting jag hoppas nu som vi kommer se de närmsta åren? Snälla, ta efter. Fortsätt med det här konceptet. För vi behöver det till en sån bred range av golfare. Japp. Definitivt. Kort och gott. Så detta är alltså Titleist 250 T250 2025 års modell med en god liten stjärna på. Som då ger dig mer launch, mer spin, mer kontroll, mer konsekvent carry. Vi kan ju tillägga också för er där hemma som tittar, den vikten som vi ser här i Titleist-loggan sitter i mitten egentligen. Den vikten är bara till för fittinghuvudet så att vi inte tror att den ser ut sådär. Det kan vi också, när vi ändå säger det, nu håller jag på att avrunda, men när du säger det. Det är också någonting nytt med Titleist fitting i år. Att vi faktiskt har vikter i huvudena. Vi har en ny cog så vi kan labba ännu mer med loft och lie. Och vi kan även använda vikter och justera, testa olika svingvikter och så vidare. Vilket är stort plus till Titleist. Så är det. Något annat du vill tillägga? Nej. Du är nöjd? Den pratar för sig själv. Den gör faktiskt det. Så ja, är ni sugna på att boka en fitting på Titleist T250 Launchbacks? Gör det. Eller någon helt annan klubba för den också. Vi tackar så mycket för idag. Ha det bra.